Mimmi. Skriva. Mimmi. Målar du, Astrid? Ja, målar Mimmi. Målar du en Mimmi? Ja. Vad använder du för färger? Nej, jag ska måla. Kanske. Måla en bin. Är det långben? Rosa. Han din mamma. Där är rosa, va? Eller är det röd? Det är rosa. Ja. Så det här. Det målar. Jag är fattig. Jag kan mata mamma. Okej.